Vi har det här pågående maktkamp längs Östersjöns skärgården mellan Spigg å ena sidan och Abborre och Gädda å andra sidan. Det som hänt i Östersjöns skärgårdar är ett tydligt exempel på när en toppredator minskat i antal. Toppredatorer, så som gäddan, reglerar balansen mellan och inom fiskbestånd. Det gör att arter som spigg hålls i schack. Men nu har alltså gäddbestånden i Östersjön minskat med 90% under 2000-talet. Det beror på övergödning, fiske och förlust av viktiga livsmiljöer. Men enligt Ulf Bergströms forskning ligger även gråsäl och storskarv bakom gäddans försvinnande. Predation då från säl och skarv påverkar väldigt mycket och verkar kunna öppna upp för spiggen. Och det här sker genom att de vuxna abborrarna och gäddorna äts upp av säl och skarv. Och det öppnar då upp för att spiggarna ska kunna komma in på våren och då göra rent hus i vikarna och äta upp ägg och larver för abborren och gäddan. Gråsälen äter i princip alla fiskarter den kan hitta, men mest äter den strömming. Så varför har den börjat ge sig på gäddan? Mycket tyder på att det är människans överfiske som ställt till det under ytan. Idag konkurrerar vi med sälarna genom att fiska upp väldigt mycket av deras matströmmingen. I vanliga fall håller sig sälen ute till havs, långt från gäddans kustområden. Men på grund av att människan nästan fiskat slut på sälens huvudföda, strömmingen, så har sälen tvingats hitta ny mat närmare kusten. Det tycker Ulf Bergström att man delvis kan lösa genom att jaga säl. Men vad händer egentligen när vi försöker ta bort en toppredator för att rädda en annan? De flesta forskningsstudier tyder på att det är svårt att förutspå. Och det blir sällan som man önskat. Ekosystem är komplexa nätverk av arter med roller som nedbrytare, byten och predatorer. Alla har viktiga roller i att reglera varandra. Gädda som säl.